I den här videon så tänkte jag bygga på lite grann om de begreppen vi har gått igenom, linjärt beroende och linjärt oberoende. Och anledningen är att vi vill använda de här begreppen för när vi introducerar basbegreppet. Men innan vi kan göra det så måste vi bygga på lite grann det vi gjort tidigare. Och det vi kom fram till allra senast, det var en sats som gav oss en metod egentligen för att kolla om ett antal vektorer var linjärt beroende eller oberoende. Och vad den sa, det var att om vi hade en uppsättning U1, U2, U3 och så vidare UP av vektorer i Rn och vi ville kolla om de var linjärt oberoende eller beroende, så visade det sig att de här är linjärt beroende. Det kan vi uttrycka ekvivalent med att vi ställer upp en ekvation som innehåller alla de här. Lambda 1 U1 plus lambda 2 U2 och så vidare fram till lambda P UP. Och satte det lika med nollvektorn. Och om det var så att den här ekvationen hade någon lösning utöver den lösning som alltid finns, för vi kan alltid sätta alla lambda till noll. Men hade den någon annan lösning utöver den här lösningen, så var de linjärt beroende. Så vi ville att den här skulle ha lösning utöver det man kallar för den triviala lösningen med bara nollor. Så det kan jag uttrycka som att den har lösning med minst ett lambda i skilt från noll. Och det här var den satsen vi kom fram till, vi bevisade och som vi använde för att avgöra om vi har linjärt beroende eller oberoende. Nu så, vad det gäller, det här är formulerat i termer av linjärt beroende, men i och med att linjärt oberoende är precis motsatsen till linjärt beroende, så skulle jag kunna uttrycka helt logiskt ekvivalent samma sats på följande vis. Och då gäller det att tänka efter att det här verkligen säger samma sak. Att de här vektorerna istället är linjärt oberoende. Så linjärt oberoende. Det blir i så fall ekvivalent med det som är motsatsen till det som står här. Och vad är motsatsen till detta? Ja, här står att det ska finnas en lösning med minst ett lambda i skilt från noll. Om det inte finns någon sån lösning, ja då finns det bara lösningar där alla lambda i är noll. Och det är ju alltid en lösning. Så att vi kan uttrycka det som att lambda 1 U1 plus lambda 2 U2 får då bara ha den triviala lösningen där alla lambda i är lika med 0. Så har bara lösningen lambda 1 lika med lambda 2 lika med och så vidare allihopa lika med noll. Och med lite eftertanke så inser jag att det här säger precis samma sak. Så vi har egentligen inte kommit på någonting nytt här. Men det som är intressant här, det är att vi kan formulera om den här andra satsen lite annorlunda sätt. Så en annorlunda uttryck skulle, av den här sista satsen skulle kunna vara på följande vis. Vi kan också säga att U1, U2 och så vidare till UP. Så här har vi alternativt, är linjärt oberoende. Och om det är så, så det är ekvivalent med att nollvektorn, det vill säga noll, den kan skrivas som en linjär kombination av vektorerna U1, U2 och så vidare till UP på ett enda sätt. För nollvektorn kan ju skrivas som 0 gånger U1 plus 0 gånger U2 och så vidare. Frågan är, finns det fler sätt som vi kan uttrycka nollvektorn? Ja, är de linjärt oberoende så säger ju precis den här satsen att vi har bara lösningen med bara nollor. Så den säger att det finns inget annat sätt att uttrycka den som en linjär kombination. Så en alternativ formulering är att nollvektorn entydigt kan skrivas som en linjär kombination av U1 till UP, alltså på ett enda sätt. Okej, så vi tar med oss den här sista tolkningen, för vi kan nämligen visa ännu mer. Det visar sig att det är inte bara nollvektorn, så om vi har linjärt oberoende vektorer så är det inte bara nollvektorn som entydigt kan skrivas som en linjär kombination av de här, utan det gäller alla andra vektorer också.
att vi har entydighet för alla linjärkombinationer just då vi har att vektorerna är linjärt oberoende. Så jag ska formulera det lite mer exakt. Så det jag nu vill visa här, det är följande resultat. Så att man formulerar det, och jag uttryckte det precis i ord. Nämligen att det gäller att U1, U2 och så vidare till UP, en uppsättning vektorer, är linjärt oberoende. Det är också ekvivalent med att om vi har en linjärkombination, så om V är en linjärkombination av de här vektorerna, så den kan skrivas lambda 1 U1 plus lambda 2 U2 och så vidare till lambda P UP. Så är de här talen lambda 1 till lambda P entydigt bestämda. Så vi kan bara skriva den som en linjärkombination på ett enda sätt. Så är lambda 1 till lambda P entydigt bestämda. Så det är alltså inte bara nollvektorn som kan skrivas som en linjärkombination av vektorerna på ett entydigt sätt, utan det gäller varje linjärkombination är entydig. Låt oss se om vi kan visa den här satsen. Så låt oss titta på ett bevis här. Och återigen, det är en ekvivalens vi ska visa, så vi behöver visa två implikationspilar. Så vi antar först det övre påståendet. Så anta att det är sant att U1 till UP är linjärt oberoende. Och så vill jag visa här att om jag har en linjärkombination av V här, så är den entydigt bestämd. Och då försöker jag, då antar jag att den inte är entydigt bestämd. Låt oss anta att det skulle vara så att V kan skrivas på två olika sätt. Så att det finns två olika linjärkombinationer. Så vi kan skriva den på detta viset med tal lambda 1 till lambda P. Men att vi samtidigt kan hitta en annan uppsättningstal. Låt oss kalla dem för lambda 1 prim, lambda 2 prim och så vidare till lambda p prim gånger up. Så vi har två olika sätt här. Vad skulle det innebära att vi kan skriva dem på två olika sätt? Ja, om vi nu tar och flyttar över alla de på högersidan här över på vänstersidan och byter tecken, och sen bryter vi ut vektorerna, så kan jag skriva det nya jag får på vänstersidan som lambda 1 minus lambda 1 prim gånger U1 plus lambda 2 minus lambda 2 prim U2 och så vidare fram till lambda P minus lambda P prim gånger UP. Och i och med att jag flyttar över alla på högersidan till vänstersidan, så får jag kvar nollvektorn här. Det som är intressant nu är att jag har ju faktiskt den ekvation som vi hade i vår föregående sats, som vi kunde använda för att avgöra om någonting var linjärt oberoende eller beroende. Det vill säga att vi hade en uppsättning av vektorer multiplicerat med tal som var lika med nollvektorn. Och i och med att enligt förutsättning de här är linjärt oberoende, så har den här ekvationen bara den triviala lösningen att alla koefficienter här är lika med noll. Så i och med att de är linjärt oberoende, så måste alla de här vara lika med noll. Så då följer det att lambda i minus lambda i prim är lika med noll för alla i. Det vill säga, det följer att lambda i är lika med lambda i prim för alla i. Och om lambda i är lika med lambda i prim, så alla de här talen är lika, ja, då var det egentligen inte två olika sätt jag hade. Det var samma sätt att skriva upp det. Så om jag tänker att jag skulle ha två olika sätt, ja, men då visar det sig att då är det faktiskt samma linjärkombination ändå. Alltså är det entydigt. De är entydigt bestämda. Och nu kan vi kasta om det här. Vi kan ta det på andra ordningen. Så då antar vi tvärtom. Vi antar entydighet. Och om vi nu antar entydighet, så är det klart här att nollvektorn, den kan jag alltid skriva som en linjärkombination av vilka vektorer som helst, för jag kan ju alltid välja att sätta talet noll. Så det betyder att om jag skriver nollvektorn som en linjärkombination av de här, och jag antar att entydighet gäller, så finns det bara ett sätt att skriva
den här linjärkombinationen. Och i och med att det funkar att sätta lambda 1 till lambda p alla lika med 0, så måste det här vara den enda lösningen. Så lambda 1 lika med lambda 2 lambda p uppfyller den här ekvationen. Så gäller det på grund av entydighet att du har den här ekvationen bara den här lösningen. Lika med 0 ska jag skriva. Så har den bara denna lösning. Och om den här ekvationen bara har den lösningen, ja, då använder vi satsen återigen. Om ekvationen, där vi sätter ekvationen lika med nollvektorn, bara har den triviala lösningen med nollor, ja, då följer det att då är vektorerna linjärt oberoende. Om vi bara har den lösningen så är de linjärt oberoende. Och då har jag visat den på andra hållet. Okej, så det är den här satsen vi ska ta med oss till nästa video, där vi ska gå införa basbegreppet. Att linjärt oberoende, vad innebär det i praktiken? Ja, det innebär att om vi bildar linjärkombinationer med linjärt oberoende vektorer, så blir de entydiga. Så om vi skriver en vektor som en linjärkombination med hjälp av vektorerna, så kan det bara göras på ett enda sätt. Och det är det som är den intressanta grejen vi ska ta med oss från linjärt oberoende vektorer.